Är ni beredda? Ja! Tänk på rätt öre. Snål som snickaren. Och ni, smarta nyanställda FI-bolagsmedarbetare. Är ni beredda? Ja! Det var en gång en idrottshall och där arbetade tre stycken idrottslärare. Ja, det var en stor och musklig, rutinerad i yrket. Det var en mellanstor som var en riktig fena på hjulningar och kondator. Och så var det en liten nybörjaridrottslärare som var lite klänare. Hon hade hunnit träna så mycket. Spaghetti. Hur som helst, varje förmiddag så brukade mellanidrottsläraren förbereda dagens undervisning genom att släppa fram stora plintar. Puffa, puffa, kapassa. Fricka, rulla, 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 kapum, bang. Och till sig själv så rullade mellanidrottsläraren ut en sån här lång kullerbyttematta. Provrulla den för säkerhets skull. Den lilla idrottsläraren skulle ha hand om bollskåpet. Så där fixade mellanidrottsläraren ordning mellan badmintonbollar och fotbollar och medicinbollar och studsbollar och basketbollar och knäppbollar och alla möjliga bollar som hade på den här skolan. Medan idrottsläraren gjorde detta så brukade hon tralla på en liten låt. Jag har tagit plinta bollar idag. Åh, kom med! En, två, tre. Jag har tagit plinta bollar idag. Visst, det kan vi köra igen. En, två, tre. Jag har tagit plinta bollar idag. Kom med medicinbollen, tar du den? Medicinbollen. Jag har tagit plinta. Och när allt arbetet var förberett inför eftermiddagens undervisning så gick de tre idrottslärarna ut och tog lite kaffe för att lugna sig. Först kom den stora idrottsläraren. Haha! Och sen kom mellanidrottsläraren. Jag har fått kaffe här, men jag skulle behöva lite mjölk i kaffe. Just den här morgonen, medan idrottsläraren var ute på sin kafferast, så kom det gåendes en liten specialimporterad mekanisk Murmet Furby. Furby. Den hade tänder istället för näbb. Den var mycket, mycket speciellt. Och den nyfikna Furbyn hittade vägen ner i idrottshallen. Wow! Kachinka, kachinka! Och fick syn på de stora plintarna. Gick genast dit. Wow! Kaching, kaching! Och gjorde sig redo för att klättra upp. Fjank, fjank! Kapuff! Kapuffa, kapuffa! Kapung! Kapuffa, kapuffa! Puff! Lyckades inte alls med att klättra på plint och styr och ställt kosan mot den långa kullerbyttemattan. Men de japanska tillverkarna hade gjort Furbyn så pass smidig så att den kunde rulla en kullerbytta. Så Furbyn styrde istället kosan mot skåpet. Och med nyfikna ögon
var bollarna som var där. Det var pingisbollar. Puffa. Det var bowlingbollar. Puffa. Det var inomhusfotbollar. Skicka. Puff. Och det var badmintonbollar med fluffiga fjärrar. Puff. Rackadank. Puff. Och när lille Furbin hade lekt med alla sina olika bollar så blev den så trött så att den gosa in sig där bland bollarna. Och så i huvudet på Furbin så spelades det upp en liten vaggvisa som gick någonting om att sova i en trollskål. Sova i ditt trollskål. Hade somnat där inne så kunde man höra att genom idrottsporten så kom den stora idrottsläraren in. Ta-da! Och sen kom medan idrottsläraren. Ta-da! Och sen så kom den lilla idrottsläraren in. Och just då så fick den stora idrottsläraren syn på blinten där det var kraftiga rivmärken som av en japanskt mekaniskt djur. Vad är detta? Det är någon som har rivit på min blint. Vad är det värsta jag någonsin har varit med om? Och så fick den göra en idrottsläraren. Nej, vad är detta? Det är någon som har försökt kullerbyttat och lämnat små japanska hår och päls på min kullerbyttematta. Och sen så kom den illa idrottsläraren. Jag öppnade bollskåpet. Stora männen kommer att titta här. Det ligger det är något slags djur som har helt mekaniska plastögon som sover. Och den är alldeles hårig. Det ligger en Furby här i bollskåpet och sover. Och plötsligt så vaknade Furbyn med ett ryck. Skynda dig till alla fortaste! Hjälp! Hjälp dem in på fönstret! Och försvann bort över skolgården för alltid. Men de tre idrottslärarna, de levde lyckligt vidare med sina läroplaner och learning studies i all evighet. Snipp, snapp, slut. Så är er fantastiska saga slut! Mina damer, alltså den här nyanställningen kan man väl vara nöjd med. Perfekt. Imorgon, ni behöver inte komma hit. Det där med skolarbete, those days are over för er. Ni får komma bort till Massetti-huset där vi kommer att spela. Så får ni komma och repa med oss 7.00 varje morgon där istället. All right. Idag kan ni gå färdigt skola, men för övrigt, ni är anställda i Bretteribolaget. Yay! Men först lite skolarbete på idag. Ja, jag vet. Men det blir bra, man kan lära sig.
Mina damer och herrar, ni har ju varit en utomordentligt fantastisk generalrepetitionspublik. Det blir ett ord som kommer på veckans ord, generalrepetitionspublik. Hur säger man det? Ja, det får du lära dig. Tack så hjärtligt mina damer och herrar!